Då vet jag att du har gått från den mindre klassen nere i lilla motorn till den här som är större. Hur fort ska du åka den här 200 meter? Och vad har du för slutfastighet då när du passerar mållinjen efter knappt 18 sekunder? Här har vi alltså en liten 13-årig tjej. Välkommen från Västerås som kör en sån här junior racer och hon står still i starten, trappar så mycket det går på gasen och far iväg i knappt 8 sekunder och då går det 130. Ska vi ta honom för att vara så van på din bil också? Kiss my ass.